Vi på AQ Segerström & Svensson jobbar framförallt som en underleverantör till fordonsindustrin. Vi är väldigt nöjda med dem med funktionsnedsättning som har kommit in till vårt företag de senaste åren. I dagens nivå har vi 230 cirka medarbetare, utav dem är det 25 som har kommit ifrån Samhall som gör ett väldigt bra jobb här. Man får höra ibland ifrån andra företag och andra källor att de med funktionsnedsättning har ett lägre kvalitetssyn och ett lägre effektivitetsutfall. Men så är absolut inte fallet här. Det är ingen skillnad med dem utan och de med funktionsnedsättning på utfall, på utfört jobb. Att nämna ett exempel kan vi prata om en kille som heter Hestmat. Han fick ont eller problem med ryggen för ett par år sedan, och när han sökte jobb var alla dörrar var stängda. Ingen ville träffa honom. Ingen hade något jobb. Ingen ville träffa honom. Men här var han välkommen att arbetsträna. Och han arbetstränade i början en timme om dagen, två timmar om dagen, tre månader senare, fyra timmar om dagen, och till slut så kom han upp i 100% takt. Nu, två år senare, har han en tills vidare anställning. Han har aldrig haft en sjukdag, aldrig en sen ankomst, och han gör ett suveränt jobb. Ett till exempel är Jenny. Jenny var sjukskriven länge innan hon började hos oss. Och hon började här med att arbetsträna två timmar om dagen, fyra timmar om dagen, och efter ett par månader så kom hon upp i åtta timmar om dagen arbetsträning. Sen fick hon en anställning på Samhall och jobbar här heltid. Och sen hon har jobbat här i cirka ett år har hon inte haft en enda sjukdag. 2013 års Visa vägenpris i kategorin arbetsgivare är AQ Segerström och Svensson i Eskilstuna. Får jag be Richard Miles komma upp på scenen? Att vinna Visa vägenpriset 2013 har betytt väldigt mycket för vårt företag. Framförallt på medarbetare stolthetssidan. En medarbetare, en kvinna som har jobbat här i 25 år, sa till mig dagen efter hon läste det här i tidningen. Och han har aldrig känt sig så stolt som hon kände sig då. Och det kändes hur bra som helst för mig. Sen är det också ett antal företag som ringer oss. Företag som har läst och fått höra om hur vi lyckats, framförallt med dem med funktionsnedsättning. De vill ha hjälp och råd och tips hur de också ska lyckas. Om vad det finns för fördelar, vad det finns för risker. Och egentligen så säger vi så här, ta chansen, du kan inte förlora något. Vilken typ av funktionsnedsättningar har ni? Mm. Vi brukar inte fråga så mycket om det. Nej.